Vem är en perfekt match för Microsoft? Så egentligen så Microsoft är en plats för alla. Vi har behov av alla möjliga profiler. Det är ju inte bara de som är proffs på IT. Vi behöver människor som kan psykologi, vi behöver människor som kan språk, vi behöver människor som har utbildningserfarenhet. Så det handlar mer om, vad vill du göra? Jag skulle rekommendera alla som är nyfikna på att jobba hos oss på Microsoft att faktiskt söka. Oavsett vad det är för typ av skills som du har eller vad du har för bakgrund. För vi behöver alla olika typer av människor för att kunna skapa teknik för alla olika typer av människor. Jag tycker att alla som är intresserade av ny teknik vill se innovation från front row och vill jobba på ett inkluderande och spännande företag, absolut borde söka sig till Microsoft. I think the perfect person for Microsoft is somebody who is really open, is friendly, loves to work with people, loves to have exciting projects and is not afraid of challenges. IT-utbildade som är snälla, som är omtänksamma, som är trevliga, som alla vi här på det här kontoret. Så vi behöver mera sådana personer här. Du får vara precis som du vill, var dig själv. Och det är någonting vi driver starkt på Microsoft, att du ska kunna vara dig själv och inte känna att du behöver assimilera dig eller passa in. Utan du kommer sätta färg på tillvaron med din egenskap och din personlighet. Jag hoppas verkligen att det är du.